hej på er och välkomna tillbaka. Ja. Nu är vi här igen också. Och vet ni vad? Den här gången så kör vi på en gång. Inget småsurr utan vi drar vidare mot Å. Vi är ju alltså ute på Lofoten den här gången. Så vi kör. Visst följer ni med oss? Ja, den ena vyn efter den andra gör att vi pratar inte så mycket. Vi bara sitter och tittar och njuter och förundras över hur otroligt vackert det är. Ja, det har blivit åtskruvat. När vi åkte då första gången var det ju mycket friare. Ja. Vi har tagit en liten avstickare ifrån E10 för att vi var ute efter någonstans att sova. Och nu är vi på väg tillbaka till E10 och då hittar vi en jättefin ställplats här nere vid bron. Det var bara det att det fanns inga faciliteter, bara en parkering och det kostade 700 norska kronor så att det tyckte vi faktiskt inte att det var riktigt värt. Så vi åkte vidare. Ibland är det bra att det står någon bil någonstans för att då ser man platserna. Annars skulle man inte ha sett den. Kan ställa oss efter kanten här bara. Ut på den lilla vägen kanske. Fast nej, det känns. Så här blev det att vi sov i natt och ja, men alltså det är väl inte fy skam det här heller. Och fantastiskt trevliga grannar hade vi också som vi pratade med hela kvällen. Jag tror att ni som följer oss nu på den här resan så kanske ni förstår varför filmen blir lite lång. För det är inte lätt att välja ut av allt det vackra vi ser, så att njut och ta det lugnt.
it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if Det är ju det här man minns. Ja, helt fantastiskt. keep on searching for my highs. Fast det här minns jag inte att det var. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Man skulle alltså vilja stanna precis hela tiden och ta kort. Och då vet ni att när jag filmar blir ju ändå bara en liten del av det vi ser. Helheten med alla berg som ligger runt omkring. Här nere till vänster nu så ligger Moskenäs. Där färjan är. Och färjan, ja. Som går över till Bodö om jag inte är fel ute. Nu har vi kommit så långt som det går att köra bil faktiskt. Och den platsen och lilla fiskebyn den heter Å. Och här måste man alltså parkera bilen och sen om man vill ströva eller om man vill gå vidare så vet vi att det finns möjligheter längre bort. Men vi kommer att parkera här och så ska vi gå en liten sväng ut på en udde så ska ni få se så fint det är. Nu är vi i Å. Så långt ut man kan köra bil på Lofoten. Det är soligt. Det är varmt. Idag är det riktigt extra varmt tror jag. Eller kommer att bli. Vi ska gå en liten promenad här ut på udden. Älskling, visst är det mysigt det här? Ja, jättemysigt. Man tror nästan att man är utomlands.
Ja, det är varmt som Och vi- soligt. Och vi är ju faktiskt utomlands. Ja. Ja, hör du. En tupp till och med. Vi kanske kommer så långt som till Afrika. Vi går väl en liten runda här så får ni se hur det ser ut. Och det är så otroligt lugnt och fridfullt. Och det enda man hör det är måsarna som skriker lite grann här och där. Annars är det alldeles tyst. Man kan inte tro att det finns alla de här husbilarna och bilarna och människorna som vi har sett efter vägen. Härligt är det. Ja, men vi fortsätter att promenera lite grann, så nu tar vi en liten sväng in till den lilla fiskebyn. Och vi ska se lite grann om vi känner igen oss, för vi har ju varit här förut en gång, men det är länge sedan. Vi kan gå här bortåt, men vi kan gå ner tror jag också. Här ligger byns bageri. Vi måste faktiskt berätta någonting som hände på det här bageriet när vi var här 2009. Vänta ska ni få höra. Vi träffade en man från Österrike. Friedrich hette han. Ja. Och han kom på cykel. Och Vi såg hans cykel också parkerad utanför bageriet. ja, och då gick, ja vi gick in då Ja. och då står han där och bakar bullar. Kanelbullar. Kanelbull, ja. De är ju lite kända för sina kanelbullar har vi förstått. Så han hjälpte till lite där. Nej, sen så sa vi hej då. Han skulle till Nordkap Ja. och det skulle vi också, men vi åkte ju bil så att vi tänkte liksom att ja, vi ses inte mer nu va. Nej. Vi kom så småningom till Nordkap och vi hade fint väder. Och vi var där uppe två dagar. Och dagen efter, då kommer han med cykel alltså. Ja. Och ja,
Så han cyklade lika fort som vi körde bil. Ja, vi gjorde väl en liten extra krok där, men ändå va, liksom det. Men David, alltså det här var ju inte första gången han cyklade. Det här var 3:e gången och sen fick vi ett mejl något år efter va? Ja, när vi kom hem Eller från Afrika. Ja, 2 år efter då kanske. Det blir det. Då fick vi ett mejl och då skrev han nytt rekord, skrev han. Ja. Han har cyklat alltså då från Österrike till Nordkap på 15 dagar. Ja, helt Och det var galet. ingen elcykel utan det var en vanlig standardcykel. Eller standard, jo men det var det kan man säga. Och med väskor och allt det här. Ja. Så att, Det här var ju alltså 2009 ja. och 2010 så startade vi våran resa till Afrika. Mm, Så vi var förbi honom och hans fru i Österrike. mm, Det var ju jättetrevligt. ja, Och då planerade ju han för den här nya resan som vi då sen fick mejl när vi kom hem. ja. Som han skulle göra. Han var ju helt Ja, galen. men han cyklade alltså i Österrike och där vet vi ju hur det ser ut där. Ja. Det är upp och ner allting. Alltså vägarna går upp och ner. Han cyklar 4000 mil om år. Ja. Det var en tävling som han var med i, som han berättade. Ja. Och det var ju Lagtävling. lagtävling, alltså man skulle ju köra en bit var va. Han körde hela tävlingen själv och han vann. Ja, alltså det var helt otroligt. Men en jättetrevlig man och vi fick fina cykeltröjor av honom och en flaska champagne Ja, som vi skulle ha, tyckte han, när vi nådde sydspetsen Cape Agulhas i Sydafrika. Och det hade vi. Vi tog ett kort med de tröjorna på. Ja, men helt otroligt. Han var ju inte ung heller. nej men han var då, när vi träffade honom då tror jag han var 67. Ja, exakt. Ja, det var bra jobbat. En härlig man var det. Fantastiskt trevlig. Även hans fru som vi fick träffa. Ja, hon cyklade hon också men hon ville inte. Du har inte sagt vad han jobbar med? Han var ju brevbärare. Och körde post. Så han cyklade ju även i sitt jobb. Ja, just det, ja. Ja, en liten kul grej som vi kom på nu. Och påmindes om när vi kom till bageriet. Mm. Vi träffade några trevliga människor från Eskilstuna som vi har pratat med en stund. I alla fall den ena bilen var första gången här så att det var lite spännande tror jag. Så nu hoppas vi att de får en bra resa och att de får behålla sina backspeglar. Vi hade alltså stött på dem som hade förlorat sina backspeglar. Hej då, hej då. Ha en trevlig resa. Ja, då lämnar vi Å. En fin plats. Jag tycker att det är värt att besöka även om det var många andra turister här så är det otroligt vackert. Så man får väl bara släppa det. Att det är många andra som vill se samma sak. Och nu ska vi åka en liten bit och hoppas kanske kunna få se midnattssolen ikväll. Vi vet inte riktigt om det är möjligt men vi ska försöka göra det möjligt.
Idag har vi tänkt att vi ska åka vidare till Uttakleiv som vi har fått lite tips på. Det är ungefär 8 mil att åka och ja, för oss så tog det faktiskt hela dagen. Men följ med så ska ni få se vad vi hittar för fin plats. Den är ute på udden där. Men jag menar, här är ju... Finns det plats här så tror jag nästan jag skulle ta det. Det kan man tänka om den far bakom berget då. Nej, men du ser ju på kartan om det är rakt västerut. Nej, det tror jag inte. Nej, vet ni vad? Här vill inte vi stanna i alla fall. Vi tycker inte om när det är så här mycket bilar och så mycket folk, så vi vänder. Ja, och den här platsen den såg vi faktiskt när vi åkte ner. Så nu får vi se hur det här går, om vi hittar en bra plats. Oj, oj, oj då. Men du, det var väldigt. Det är inte så många som kör upp här tror jag. Nej. På grund av vägen. Men då ska vi se här, vet du. Man hinner alltid ändra sig några gånger var man ska stå, för man vill ju ha maximalt bra utsikt. Och vi hittade till slut en jättefin plats. Jag ska visa var vi står nu. Här kom vi upp alltså den här riktigt guppiga vägen. Och så när vi hade tittat runt lite grann så hittade vi den här platsen. Där det faktiskt bara får plats våran bil. Och vi är jättenöjda över detta. Inte så att vi är folkskygga direkt, men ibland kan det vara skönt efter allt körande och trängsel som det var faktiskt här nere vid stranden. Och vi är ju inga badare även om det såg väldigt skönt ut. Men kolla här vilken utsikt vi har. Och vi hoppas med lite tur att vi kanske har solnedgången framför oss. Vi vet inte det än. Men nu lär det ju vara så att vi måste hålla oss vakna till klockan 12. Så att vi inte missar detta. Sen ser jag att det är någon gångstig upp här, så att det är säkert så att kolla här nu på han som äter skorpor. Mm. Jag är hungrig. Ja, du är hungrig. Vi måste kanske äta. Men alltså det här blev väl superbra, David. Mm. Vi klagar inte på några platser faktiskt hittills. Vi har haft bra friparkeringar.
Men den här toppar nog. Ja. Och den toppar ju riktigt om vi skulle få se midnattssolen ikväll. Vi vet inte, det kanske är för sent. På Men månaden. den kan gå ner lite grann och så ångrar den sig och så går han upp igen. Ja, det är det vi hoppas att den ska göra. Den kommer ju gå upp, men om den gör det direkt. Men vi får se, vi avvaktar till ikväll innan vi säger för mycket. Men en fin plats i alla fall. Ja, Ja. Jag ska sätta mig här ute och bara njuta en stund. jag ska vila här. Så. Han sa att han ska vila om ni undrar, men han hade en skorpa i munnen. Ja, det blir fint. Så här blir vi bofasta för en natt. Fantastisk utsikt idag. När vi fixar till våran middag. Ja, de är sköljda. Är de då? Får se, är de olika storlekar? Ja. Ja, de små sköljda. Så, då var middagen klar. Bon appetit! En fantastisk kväll. Klockan är nog 9:30 minst nu. Vi ska ta lite kvällsfika. Vi ska få se var solen går ner. Vi vet inte det riktigt än. Ja, det blev ingen midnattssol för att solen gick bakom det här berget. Men onekligen väldigt vackert ändå. Ja, nu ska vi lämna den här fina platsen, Uttakleiv. Och jag måste säga, har ni inte varit här så vi rekommenderar det verkligen. Vi har också fått tips av det av vänner. Det finns ju en superfin badstrand längre ner här. Och man kan åka ännu längre ut här. Bortanför det berget som ni ser här bakom. Men det var så otroligt fullt med bilar och folk så att vi hittade den här platsen och är jättenöjda. Men nu ska vi åka vidare till nästa plats. Jag hoppas han stannar nere i backen nu. Nu hoppas jag han stannar. Annars ligger jag risigt till. Ja, det gjorde han. Skönt! Jag får följa med. Vad skönt att jag fick följa med i alla fall. Ja, hej då. Hej då!